Två svenska företag söker tillsammans med Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm bidrag av Energimyndigheten för att forska på ny kärnkraft. Målet är att skapa reaktorer som ska kunna producera el i mitten av 2030-talet. Och här ser vi alltså den här silreaktorn som vi har designat då för kommersiell elproduktion. Och det är en blykyld reaktor och här ser man bränslepatroner. Där finns det... Medan politikerna debatterar stängning eller inte av dagens kärnkraft pågår forskning om ny kärnkraft. Den reaktor som Jenny Wallenius nu håller på att utveckla kyls med bly istället för med vatten och är betydligt mindre än tidigare generationers reaktorer. Det mer kompakta formatet gör ju då också att vi kan serietillverka den här i en automatiserad fabrik och därmed få ned tiden det tar att bygga ett nytt kärnkraftverk. Tillsammans med den europeiska energijätten Uniper har han idag lämnat in en ansökan om att få 125 miljoner kronor av Energimyndigheten för att fortsätta utveckla reaktorn. Man kan ju återvinna bränslet och därmed utnyttja bränslet 100 gånger mer effektivt. Under de kommande decennierna förutspås elbehovet att öka och på flera ställen i världen finns idag projekt för att ta fram ny småskalig kärnkraft. Vi har ju företag från Ryssland, Italien och Kina, Korea. Men kärnkraften med sin radioaktivitet är politiskt sprängstoff. Miljöpartiets språkrör, miljöminister Per Bolund, säger idag till nyhetsbyrån TT att han inte tror att kärnkraften kommer att lösa något, medan Moderaterna välkomnar nya kärnkraftssatsningar. Nu ska Energimyndigheten ta ställning till ansökan. Om allt går som Janne Wallenius hoppas, kommer nya reaktorer att kunna börja producera el i mitten av 2030-talet. Med den här typen av små reaktorer så skulle man ju kunna producera lika mycket el som vi gör med den svenska dagens svenska kärnkraftsflotta och göra det på ett sätt som bidrar till hela elsystemets stabilitet. Systembolaget slog försäljningsrekord förra året.